Oh. I'm thinking this, right? Yeah. He's looking at something that you heard about. Ah, we can go off park this week. Fan vad det blir kul. Det här kommer att bli bättre än vad vi hoppas det var. Jag sa ju det, men vad fan rådde jag att göra från natten? Nästa! Ja, fan vad stort! Vad var det med spelen igen? Jag spelar in again. Start. Vad ska fan göra på den här armen? Ja, det är nu. Ja, du har sagt det länge. Det här är den jag vill göra. Titta, det här ser jag. Det är fan på serien. Det är ju på serien. Och du är ju då också. En fan vet, ja. Jerke, du jävla hora. Men det blir ju inte äckligt. Min guy! Hoppas man får mig ju. Tjata! 31 hade jag för. Let's go! Sluta videon så inte blir så dyrt.